Nya Renault Clio har utrustats med en vingelvarning, LDW, som hjälper dig att köra med komplett trygghet. Varningen fungerar med hjälp av kameran på vindrutan. Låt oss nu ta en gemensam titt på hur detta system fungerar. Du står i begrepp att oavsiktligen korsa en heldragen eller sträckad linje. Kameran detekterar risken och skickar en varning till dig via vibrationer i ratten. För att aktivera vingelvarningen, tryck på denna knapp tills meddelandet vingelvarning visas på instrumentpanelen. Du kommer att märka att meddelandet vingelvarning aktiverad visas tillsammans med denna indikering samt gråa linjer till vänster och höger om fordonet. Förarstödet kan användas vid hastigheter på mellan 70 och 180 km per timme. Notera, varje gång motorn startas befinner sig vingelvarningen i den status som angavs när fordonet stängdes av. Med andra ord, om du har aktiverat vingelkorrigeringen är den aktiv även vid nästa start. Så länge kameran inte fortsätter längs en heldragen eller sträckad linje eller vägren kommer indikeringen och linjerna på din instrumentpanel att förbli markerade i grått. När du kör och kameran detekterar linjer kommer dessa att markeras i vitt, precis som avgångsindikeringen. Om du av misstag håller på att korsa en linje eller om ditt fordon närmar sig vägkanten, till exempel en mittrefug eller en jordvall, utan att du har aktiverat fordonets blinkers, detekterar kameran denna risk och skickar ett varningsmeddelande till dig. Påverkad linje växlar till röd färg på instrumentpanelen samt även indikeringen för vingelvarningen LDW. Systemet avger också vibrationer i ratten i syfte att uppmana dig att återta kontrollen över fordonet. Notera att du i komfortsyfte kan justera vissa av parametrarna, exempelvis rattens vibrationsnivå samt linjedetekteringens sensitivitet. I din Easy Link väljer du inställningar. I fliken Fordon trycker du därefter på Förarstöd. Välj därefter Fil. Du kan därefter välja mellan tre olika sensitivitetsnivåer. Låg, medium och hög. Om du anger sensitivitetsnivån för linjedetektering som låg kommer linjen därefter endast att detekteras om den korsas. För en detektering på mellannivå avges en varning när du närmar dig linjen. Med den högre detekteringsnivån slutligen reagerar ditt fordon så fort du närmar dig linjen. Låt oss nu ta en titt på en situation där kameran endast detekterar en enda linje. Du får sedan se en vit linje och en grå linje på din instrumentpanel. Du måste därför förbli vaksam, detta eftersom risken att korsa en icke-detekterad linje inte kommer att utlösa någon varning. För att avaktivera detta förarstöd, tryck på denna knapp tills meddelandet vingelvarning LDW visas på instrumentpanelen. Indikeringen och linjerna försvinner från instrumentpanelen. Vingelvarningen får aldrig ersätta din vaksamhet som förare. För att säkerställa att detta förarstöd fungerar korrekt, se till att underhålla och rengöra kamera och vindruta. Denna funktion kan komma att bli temporärt otillgänglig när sikten på vägen är dålig samt vid hårnålskurvor. Vingelvarningen är inte aktiverad om backen är ilagd. Om ej tillgängliga visas linjer och indikering i grått. Vingelvarningen är ett förarstöd som aldrig får ersätta din vaksamhet som förare. Om linjerna inte detekteras av kameran kommer varningen inte att fungera. Det är därför upp till dig att kontrollera omgivningen. Funktionen måste också avaktiveras när du beger dig in i ett område med andra vägmarkeringar, exempelvis en arbetsplats. Om instrumentpanelen visar denna bild och meddelandet främre kamera att kontrollera visas, innebär detta att vingelvarningen har detekterat ett fel. Kontakta en Renault-representant för att lösa problemet. Vingelvarningen låter dig köra tryggare och med större komfort. Trevlig körning med nya Renault Clio.